Jag står här med Bitte Persson på Larsviken. Vad är dina intryck av, för det första, årets Nordliga trädgård? Det har ju varit ett uppdämt behov av att få komma och träffas och träffa oss säljare här och prata växter och odling och framtid. Så att det har varit väldigt, väldigt trevligt. Och vad tycker du allmänt om Nordliga trädgård som trädgårdsmässa? Ja, vi brukar säga att man slutar på topp. Det här är ju sista stoppet för vår del i mässe på våren. Så att här är väldigt, väldigt trevligt att ställa ut. Personalen här och besökarna, allting är väldigt välorganiserat och trevligt. Vad är det som, förutom det då, så här skiljer Nordliga trädgård från andra mötesplatser? Kunderna har ju ett väldigt stort trädgårdsintresse och lite syn om många som odlar här uppe, för de tror sig inte riktigt att saker och ting ska lyckas här. Men det är bara att prova, för växterna vet egentligen inte var de hamnar, utan de gör vad de kan efter de förutsättningarna de får. Så har man 6 veckors tillväxt här, då växer de i 6 veckor och sen så blir det bra. Och så får man vara nöjd och glad med det man får ut där. Men givetvis är det ju upp till oss säljare att ta med så bra material som möjligt. Och vi vill ju att kunderna kommer igen nästa år och säger yes, det var den godaste potatisen eller godaste löken eller finaste dahlian. Så att ja, det är ju samspelet där. Hur mycket är publiken så att säga viktig för er som utställare? Inte bara för att komma och handla utan också deras intresse. Ja, vi är ju grossister också. Larsviken är ett grossistföretag. Så vi har ju 150 plantskolor över hela landet. Och då är det ju viktigt för oss att vi har träffat slutkunden här uppe. För då vet jag att när till exempel Maritas från Hortlax ringer och vill ha saker, så är det okej att sälja, för att det funkar här uppe. Så det är ju viktigt på det sättet att träffa slutkunden. Vad är det roligaste med trädgårdsmässa då? Ja, det är mötet med kunderna och få träffa och höra hur det lyckas här och erfarenheter. För det tar vi ju med oss när vi sen ska sitta och köpa in sorter och skriva texter till informationsmaterial och så. Så att det är utbytet med människorna där, det är ovärderligt.